Från Walt Disney Home Video får vi en fantastisk värld att komma tillbaka till. Om och om igen. Hallå, ungar! Nu blir vi farliga! Nu kan ni bli farliga! Kom igen! För nu har Darkwing Duck själv plockat ut sina favoritberättelser bara för er. Nu finns de på video. De makalösa äventyren tillsammans med Darkwing Duck. Rör den inte! I den dolda koden kämpar Darkwing tillsammans med Gåsalin och Sigge McQuack mot Taurus Bulba. Och i rättvisans ankor möter Darkwing och hans oslagbara gäng Fasliga Femman. Nu blir vi farliga. Här kommer två spännande äventyr på video i serien om Darkwing Duck från Walt Disney Home Video. Jätte!